much. Det här är Johan. Hej. Johan har just ätit upp sin blodpudding. Mums. Johan kommer att få äta blodpudding ett par månader till. Mm. Johan har nämligen köpt en lampa för 3000 kronor. Mm. Marmor. På IKEA hade 3000 kronor räckt till en golvlampa, ett stort bord, fyra stolar, fåtölj, en 60-delars servis och bestick och riktiga servetter och glas. Dessutom hade Johan fått matpengar över. Torsk i tomat? Ja, minst. Toys R Us has the Nintendo Action Set. It comes with control deck, two game controllers, zapper light gun, and double game pack, all for just $99.99. And with all the hottest game cartridges from $29.99 to $59.99, Toys R Us is Nintendo headquarters.